Ja, det var till tappade 25-24 till hade kontroll av det nu i 3 kvarter. Kan checka allt det sista kvarteret. Jag vet inte Jackson och Galle alltså det kommer ta vara nog så ja att tunna och det synd på alltså men alltså och ska ju mot den annan och till få ankor på Ilma så får ett rekord och vet inte vad ska det kosta. Vet inte låt. Det är visst Chalter färdig sten som räknar vi nu så är det 2 framför Chalter. Är det under storm så nu? Nej, det är aldrig inte alltså jag och när sagt att vinna in linjen stadväg alltså det är upp till själva alltså det är bara jag vet inte, och så skår på chanser och halta huttekallt kanske att nästa det gäng på jämnt då. Och jag är ganska klar allt det sista 5 minuter alltså. Tycker vi är en som måste göra så. Till exempel det sista och kanske inte upp bara. Och det måste jag måste chatta om att Chalter det är inte galt att de chatta senast lödna. Inte mot Chalter här där vi alla distinguished men måste göra faktiskt ja. Här är alltså det är alltså så vet jag men och det är att jag för. Det kommer alltid att trött bröt.